Östergötland och den här regionen har koppling till koldolmar, det är ju helt klart, Leif. Här lagas, vad är det som jag sa, 40 000 koldolmar om dagen. Ja, handrullar på andra sidan här borta i Källby. Det är fantastiskt. Ja, välkommen hit, Leif. Vi har gett, eller du har sett till att Tommy får sovmorgon. Ja, det behöver han. Jens är här och så Sivan från Slätten. Sivans ostar som du har med dig. Slätta mellan Värna och Vätta. Ja. Precis. Ostar, det är din passion. Ja, absolut. Och det har alltid varit i familjen också, vad jag förstått, eller hur? Ja, jag är fjärde generationen. Och nu har femte generationen tagit över. Ja, dina döttrar har. Ja, och sjätte generationen jobbar det på somrarna. Ja. Leif, vad din passion är, det vet vi ju. Du har ju börjat trappa ner lite, jag förstått du. Ja, jag jobbar bara halvtid. Nio timmar om dagen. Vad härligt. Och har semester. Ja, har jag aldrig haft. Nej, du har aldrig haft Fantastiskt. Det. Fantastiskt. Du, koldolmar, vad är din relation till koldolmar? För det är en riktig klassiker. Ja, så det är ju en av de här, tycker jag. Jag vet att det är, man säger emot då, kanske Alexander säger att det är grekiskt, men jag tycker det är en ursvensk rätt som är väldigt populär, blir mer och mer populär, och jag älskar att göra koldolmar. Tore Wretman hade ju det här som sin, man alltid frågar Tore, vad är det bästa du vet, koldolmar var det alltid. Och det kan jag förstå i och för sig, för det här är närodlat kol. Vi ska göra en fantastisk koldolmar här nu. Men det är rätt svårt. Är det någon annan än killar som dig som gör koldolmar idag? Det är många som gör det. Är det den här typen av mat börjar komma tillbaka rejält. Käkar du koldolmar, Sivan? Ja, mycket. Gör du det? Jag tycker det är jättegott. Ja. Vi ska byta. Och koldolmar mot resten av osten. Med koldolmar för dig? Nej, men koldolmar är fantastiskt. Som tur är så börjar det här komma tillbaka nu på krogarna. Ja. Alltså, för det är ju där man nu kan äta den här maten, husmanskosten, som tar lång tid att laga och lång tid att göra. Så att, det är fantastiskt att den kunskapen börjar komma tillbaka. Vad dricker man till koldolmar? Ja, idag ska vi dricka öl. Vi får besök senare av Claes som har Kvänum, ett litet mikrobryggeri som gör öl. Han är också Matlandet ambassadör, så att, han ska få berätta mer sen, men det blir öl till. Berätta, Leif, då, hur gör man? Du har ju hela morgonen på dig. Tar det hela morgonen att göra koldolmar, eller? Nej, det gör det absolut inte. Men ja, vi har den här kolen, fast och fin. Vi har tagit ur själva roten. Och så ska det där blancheras, som det heter på fint restaurangspråk. Den ska alltså kokas i saltat vatten. Kolen ska släppa bladen. Ska plocka bort de här nerverna. Sen ska vi göra en jättegod färs. Och då tar jag vara på lite grann av den här kolen också ihop med löken där. Och finhackar den och steker den och så kokar ihop den med lite sirap, lite soja. Så jag får god smak på den, salt och peppar. Så blandar jag det i färsen. Förr använder man alltid risgryn. Men det ger ingen smak, tycker jag. Det här ger mycket mera smak. Det gäller att ta vara på alla de smakerna som man får fram. Hur gammal är traditionen att göra koldolmar? Det vet jag inte, men jag kan väl tänka det. Några hundra år kanske. Käkar din farfar när de börjar göra ost på slätta? Åt han koldolmar, tror du? Nej, men jag vet ju, mamma, hon gjorde ju koldolmar, vet du. Ja. Och vi ska preparera dina koldolmar, eller hur, Leif? Lite speciellt denna morgon. Med lite ost, va? Ja, jag tänkte, alltså, Sivan är ju min favorit. Alltså, det här är det gulligaste som Slätta har skapat. Och jag tänkte göra... Det är säkert folk som reagerar våldsamt och säger att han är inte klok, den där kocken. Men jag tänker nämligen göra en koldolme när jag får lite färs över. Med ost i. Som en hyllning till Sivan och Slätta. Intressant. Ja, tack, låter det bra, eller? Ja, mycket, mycket bra. Ja, jag tror att du kommer att gilla det. Å andra sidan, är det inte speciellt gott? Vi har aldrig gjort det. Så kan vi hålla masken. Vi säger att det är gott. Till och med Jens har lovat att det var för jävligt gott. Och vi får se om jag lyckas bli frälst också. Kul att ha er här den här morgonen. Vi är som sagt på Läckö slott ute på Kollandsö med Mitt kök Sverigeresan. Kul.